skämta. Tjena allihop och välkomna till ännu en video på kanalen. Och det här är nämligen så att som ni såg där på introt på klockan så är det väldigt, väldigt sent här nu. Så jag ska väl försöka inte vara allt för högljudd, men vi ska öppna lite pack så vi får väl se hur det går. Men det är nämligen så att i förhoppningsvis gårdagens video, jag satsar på att lägga ut den här videon på lördagen. Så sa jag ju att om videon får 150 likes så lägger jag ut en video imorgon också. Det öppnar lite packs, en stor packöppning lovade jag då. Så nu sitter jag här och jag har faktiskt gjort lite icon packs och lite annat. Och som ni ser så är jag även inkvalad i Weekend League, för jag hade faktiskt lovat på Instagram, jag hade frågat där om följarna tyckte jag skulle göra spela Weekend League med ett bronslag, och nu har jag alltså äntligen kvalat in till Weekend League. Det var verkligen sista lagret här, jag spelade i Division 1, det är väldigt tufft, men jag fick alltså 500 poäng för en vinst, så ja, när man väl vinner så går det ganska fort då att kvala in till Weekend League, men det tog sin tid, men nu är jag i alla fall inkvalad, och vi ska väl se här, ja, jag är i Division 1, jag gick nästan ner till Division 2 där, men jag är uppe igen på över 1900 i färdighetsbetyg. Jag lirar inte så mycket Rivals, men förra helgen fick jag bara 4 vinster i Weekend League, så hade det bara 5 matcher, så att ja, då behövde jag kvala in igen. Och 41 belöning, grattis, du har klarat förutsättningen. Ja, men otroligt. Just det där har de börjat göra nu på preseason också, att de kommer ge ut lite belöningar för FIFA 21. Riktigt kassa belöningar dock än så länge verkar det som. Men vi får väl hoppas att de ger ut lite packs och sånt ifall. Jag såg bara något om några kemistilar och väldigt så tråkiga saker. Men jag hoppas att man kan få några nice betyg genom att saker genom att lira lite FIFA 20 här. Och yes, i dagens video som jag har sett genom titeln och så ska vi öppna lite Prime Icon Packs. Och vi kan gå in här och se butiken vi har för något egentligen. Vi har 1-2 spelarpaket, vilket är väldigt dåligt. Och sen har vi 2 stycken förstklassikon eller ögonblicksikon alltså, och en Team of the Season so far spelare 90+, vilket är en SBC som släpptes ganska nyligen, och ja, men den gjorde, man behöver bara ett 82 rated lag, så gå in och gör den om ni inte redan har gjort den, det kan jag verkligen rekommendera. Vi ska även gå in och kolla på FUT-centralen, för jag tror faktiskt jag fått ett 50-kopack. Jag har kört de här matcherna med Team of the Year-spelarna, och då ska vi se, kolla här, Totti lagkamrater, då får vi ett 2 spelarpaket också, och sen ett 50-kopack här borde det vara, sällsynta spelare, exakt. Men innan vi hoppar in och öppnar alla de här läckra packsen, så ska jag faktiskt dela ut videons shoutout som går till Edvin Rakett. Och han skriver att han likar videon direkt när den släpps, vilket är helt otroligt, Edvin, faktiskt. Tack så mycket, så det tycker ni också borde göra. Gå in och lämna en tumme upp i den här videon om ni vill se fler packöppnings, och så får ni jättegärna ta och prenumerera här. Så siktar vi på att nå 4000 prenumeranter innan FIFA 21 släpps. Det är mitt lilla mål här som jag satt upp att försöka nå liksom. Så vi satsar på det. Och ja, vi är på god väg, det är nya prenumeranter som kommer in varje dag. Så stort välkomna till den här kanalen, och hoppas ni gillar videosarna. Men nu är färdigbabblat om det, men prenumerera gärna och lämna en like på videon. Och sätt även på notisklockan, just det, det är inte påminner så mycket om. Men det är faktiskt rätt viktigt, för då så, det är så himla mycket videos som släpps på YouTube hela tiden. Men då får ni reda på när mina videos släpps i alla fall, vilket är kul. Vi börjar med att öppna de här 2 spelarpaketen, det här lär ju inte bli något, så jag kanske inte ens tar med dem i videon. Katastrofalt första pack, katastrofalt andra pack. Guldpaket. Och även det blev såklart ett fiasko då, så vi skickar det till klubben, och så ska vi gå vidare till den lite läckrare packen här nu då. Och vi hugger in i 50-kopacket där, tänker jag. Och jag tänker att på ikonpacken så kör vi en liten ikonroulette, åtminstone på etta packen. Vi kan göra det på, ja, vi kan göra det på det första packet faktiskt, känner jag. Och här får vi faktiskt en walkout. Och vänta, vad var det? Just det, på 50-kopacket. Och en spanjor, CDM, och det är Busquets ändå, va? Vilken rating har han då? Han är faktiskt 89 rated, det där är viktigt, för jag har ju tänkt göra fler ikoner precis. Ni ser att jag har fortfarande typ 1,5 miljoner coins i klubben, men just nu hade jag inte bara hunnit göra fler sådana precis. Men jag kommer definitivt göra fler sådana, så ja, kommentera om ni tycker jag ska göra det, så fixar jag det till en annan video. Men nu så tycker jag vi hoppar in i, ja, vi älskar. Ja, vi börjar med Icon Roulette på ett av de här packsen då. Så kommer jag öppna packet, och sen så kommer jag bara skicka spelaren till klubben, och så kommer vi söka igenom tillsammans och ja, se vem det blir när ikonen poppar upp helt enkelt. Så jag öppnar packet, och ja, så kommer varken du eller jag se det här packet nu då. Så ska se, jag kollar lite sista. Walkout. Och så blundar jag, och så ska vi se vem det är här nu. Vi hoppas ju på R9 Ronaldo. Vi har ju fått det bäst innan på Jimmyboss-kanalen. Och ja, det är typ den bästa ikonen jag fått i år. Matteus har jag också fått. Och sen Kaká är rätt fin kille också, tycker jag. Ja, men sådär då. Du har skickat ett ikon in till klubben. Och vi har bara ett ikonpack kvar nu alltså. Men nu ska vi gå in och söka här i klubben. Jag ska ändra till ligor, ikoner här såklart. Och sen så ska vi egentligen bara börja sökningen. Och vi har gjort
lite sådana icon roulette innan, och vi har ändå hittat den senaste vi gjorde, den kan ni se där uppe på Ime Boss-kanalen, och då så fick, eller jag kanske inte ska spoila det där, men då fick vi inte en jättebra spelare, men ni kan se den efter den här videon om ni vill det. Men vi börjar med att söka för på Argentina här, tänker jag. Vi bara söker i ordning på de mest populära länderna. Och det är ju Crespo. Tänk om det hade varit tänk om vi hade fått fram spelaren direkt här nu. Brasilien kan ju vara väldigt, väldigt många bra spelare här. Är ni Ronaldo, Pelé, ni vet, eller Pelé kanske vissa vill att jag ska säga. Men vi söker. Jag blev förvirrad där, det kom ju upp så himla många. Men Kaká 87, han packar ju i vintras där, har gjort jättemånga framträdanden för min klubb. Och de andra är ju bara lånespelare. Men vi söker vidare. Vi tar väl England. Här hoppas ju inte att det dyker upp någon spelare. Rio Ferdinand hade ju varit decent i för sig. Men ja, det blir Gerard. Och han är ju bara lånespelare han också. Frankrike tar vi då. Också ett land där det kan vara många spelare ifrån. Vi testar en sökning. Och det är dessa i. Oh, det där är fint, vad hörni. Ja, det är hans prime moments också. Jäklar. Det där är väl rätt bra. Alltså, ni kommenterar, tycker ni det där är nice eller ja? Alltså, jag är fast nöjd faktiskt. Det är 93-rated faktiskt. Han är ju faktiskt väldigt användbar ändå. Kolla försvarsstatsen där. Wow, ändå vilken spelare. Det där kommer Ingmar bli taggad på när jag berättar för honom imorgon då. 93-rated, alltså riktigt bra pace. Han kan nog ersätta Matheus i mitt lag faktiskt, lugnt. Men ja, det gick ju rätt fort då. Och jag tänker väl, vi gör väl samma sak med det andra packet också. Det är rätt kul med det icon roulette tycker jag. Men vi hoppar emellan med Simula Season So Far-spelaren då. Och sen så tar vi ikonpacket som det sista packet och kör en icon roulette igen. Vi börjar med att bara söka på de mest populära länderna, så brukar ju spelaren poppa upp där. Men nu ska vi fokusera på det här och se vem vi kan få här. Det är jättemånga vi kan få. Det blir en spanjor, mittback, Barcelona. Det är Piqué, va? Ja, det är Piqué, 93-rated. Alltså det där är ju, det kunde varit mycket, mycket värre verkligen. 93-rated mittback alltså. Och han blir väl antagligen en grabb att lämna in i lite SBCs. Och ja, vi skickar honom till klubben. Det där är inte något att vara jättehypad för. Det är ett medelmåttigt skulle jag tro. Men ni får kommentera också vad ni har fått. Både ikonpaxen och 90 plus trots SBC. Trots SBCn så är jag intresserad av att läsa det. Men vi öppnar packet hörni. Sista packet för videon. Och vi kör en icon roulette på den här packet också. Så att sjukt spännande. Jag tror det blir svårt att slå dessa i, men det är klart att man kan få ännu bättre. Men ja, nu ska jag inte titta här, nu blundar vi. Och där var ikonen skickad till klubben, yes. Då gör vi på samma sätt igen där vi går in här i klubben. Och så börjar vi söka. Okej, då ska vi se era ikoner. Och ska vi börja nerifrån nu då, tänker jag. Vi börjar med Spanien här, och det är såklart, det måste inte vara någon av de där länderna heller. Det kan ju vara Japan såklart, Nakata eller ja, men Finland och Litmanen eller Sverige och Henke Larsson och allt möjligt. Men vi börjar med Spanien, och där har vi faktiskt ingen ifrån, inte ens en lånespelare alltså. Portugal vet jag att jag har Eusebio lånespelare, så det blir ett litet troll. Vi får se, kan vi ha fått Eusebio icke lånespelare. Och Figo hade jag där också, jag blev lite trollad där. Och Italien där, mycket mittbackar sånt man kan få, och Del Piero vore ju fin att få här. Och Gattuso finns ju också. Det finns en hel del italienare på det här spelet faktiskt. Vi söker. Nej då, Maldini kunde det också varit, just det. Och Gattuso, jag har många lånespelare som är ikoner i klubben. Nederländerna, det är ett fint land. Där kan vi få Schullit och Cruyff. Det där kan vara bra. Tycker vi gör en sökning och ser. Nej, det är Bergkamp lånespelare som kommer upp. Men vi söker vidare, Tyskland. Just det, Matheus. Det här var inte lånespelare, men han har ju bara i klubben sen innan. Frankrike, det går undan här nu. Vi ska se. Nej, det är Desai som poppar upp igen. Han har vi redan fått, som ni vet. Vi tar väl en sökning på England då. Steven Gerrard igen. Söker igenom på Brasilien. Nej, massa lånespelare att kolla igenom. Argentina, kan det vara Maradona, Crespo eller Verón eller någon sån rackare vi söker? Och det är Crespo, ja. Och han är bara en lånespelare. Men då ska vi söka igenom lite mer random länder här nu. Jag tänker väl att vi kan börja med Danmark då. Kan det vara Laudrup? Nej. Söker igenom Finland också. Ser om det kan vara Litmanen. Och nej, som tur var är det inte det. Elfenbenskusten kan ju vara Drogba vi testar. Nej. Ghana. Just det. Kan det vara Essien? Ja, han är den enda från Ghana som gick om på det här spelet. Testar och söker. Och det är Essien! Det är Essien alltså. Wow. Okej. Okay. Men alltså, två CDMs får vi alltså. SGN och Mikael Desai.
han heter också Mikael. Eller jag tror väl dessa heter Mikael, men ja, vem bryr sig egentligen. Men han, wow, alltså det där, ja, det är inte prime moments, vilket är lite trist. Och det är inte en av de bästa ikonerna, men jag har ju haft hans, jag tror 87an jag hade det för ett tag sedan. Han var ju ruggigt bra. Och det här kortet ser ju riktigt fint ut. Jag får mycket CDMs nu, laget lite för mycket CDMs faktiskt. Men ja, kommentera om ni hade varit nöjda med det där. Desai och SCN, alltså jag tycker det är helt okej. Men trist att vi inte fick någon prime moments icon i det sista packet såklart. Men ja, ja, det var allt för dagens video i alla fall. Och lämna en like om ni skulle vilja se fler sådana här packs på kanalen. De är riktigt roliga att öppna såklart. Och extra spännande när man kör icon roulette sådär och söker igenom klubben. Men ja, ja. Ja, men jag önskar er en jättetrevlig dag, så ses vi i nästa video, hörrni, som förhoppningsvis kommer ut snart här på kanalen. Men ha det så bra tills dess, så ses vi i nästa video. Så tja då!